Ja, nej, men då säger vi väl god morgon till er alla kära tittare, för nu drar vi igång Ring Sveb-TV live med oss två här i studion. Ja, det händer ju väldigt mycket nu som naturligtvis kan få känslor att röras upp och den mest sovande att kanske börja vakna lite grann i alla fall. Ja, men tänk på tonen, hör ni, säger Magdalena Andersson, Ja, men som har varit så arg nu ett halvår. hon satt ju då i SVT i morse och sa att det viktigaste är nu att tänka på tonläget i debatten, att Ja. inte ha så upprörda känslor. Och det kanske inte är den retorik som svensken direkt köper, va? Kanske inte den retorik svensken heller behöver, för svensken kanske behöver man up och faktiskt bli riktigt jävla förbannad. Ja, nej, men jag tycker det är en skam att det är samma människor som har orsakat läget för att uttala sig in på SVT och ska ge tips från coachen. Jag tycker det är bara så här, wow. Magdalena Andersson, som har varit väldigt arg under en ganska lång tid och skrikit och gjort fula, sura miner åt allt och alla och anklagat. Väldigt högt tonläge har hon haft, har hon inte det? Ja, hela tiden, men nu ska det minsann dämpas och El Hay och andra ska få sitta kvar. Vi ska inte prata om de Nej, här precis. muslimerna inom sossarna och El deras. Hay, som är Socialdemokraternas starke man i Malmö och även Hamas-sympatisör. Magdalena Andersson sitter och ljuger rakt ut i SVT om att han minsann har tagit avstånd. Han har inte tagit avstånd Nej, någonstans. nej, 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 nej. Tvärtom. Nej, det var inte länge sedan han var på en Hamas-konferens och kramades. Och sa att ingenting skulle kunna få honom att hålla sig borta från detta. Precis, och nu har han tagit avstånd. Ja. Bullshit, så det räcker. Ja, välkommen till Ring Sveb-TV. Vem har vi som första röst idag? Ja, jag är först idag. Jag heter Britt och kommer från Göteborg. Ja, hej Britt, välkommen. Britt, hej. Är du arg, hej, Britt? Är du arg? Ja, det kan man väl säga. Ja, upprörd har varit länge nu sen. Många år. Ja. Jag är gammal nämligen. Jag ringer faktiskt för att jag läste igår en kanadensisk politisk jurist som heter Leslyn Lewis. Hon har meddelat att nu i november kommer FN och WHO, Världshälsoorganisationen alltså, att skicka ut en skriftlig petition till alla medlemsländer där man vill ha ensamrätten att bestämma över länders lockdowns, vaccineringar, munskyddsresor och så vidare vid nästa pandemi eller epidemi, vad de nu vill kalla det. Och det här som är det fruktansvärda, tycker jag, att det kommer att per automatik träda i kraft om inte regeringen aktivt svarar på ett utträde ur FN och WHO. Det som är blackmailing, det är utpressning, känner jag. Men Britt, och varför jag... förlåt, jag måste bara stoppa ett tag. Vad jag förstår så är det någonting de ska skriva på i maj 2024. Menar du att det här sker redan i november? Redan i november, sa hon. Det här gäller ju Kanada. Kanske de har olika tider, vad vet jag. Men det här är en kanadensisk kvinna som är jurist och politisk jurist. Och hon meddelade alltså att redan nu i november ska det här skickas ut till alla. Och jag kan ju inte svara på, men det var obehagligt att höra det här. Och jag känner ju att det är oerhört viktigt. Vad jag ringer för är att jag vill uppmana alla att gå in på exitvh.se och verkligen skriva under för våra barns framtid, frihet och demokrati. Det här är ju, vi är på väg att låsas in helt enkelt. Just det. Britt, innan du fortsätter, kan du stänga av datorn för att du har ett ekande ljud? Jag tror att du har oss i både i skärm och i telefon just nu. Hörs det inte på telefonen? Jo, nej, men vi hör ett eko från dig som om vi tror att du har kanske datorn på i bakgrunden. Alltså ljudet från datorn på. Jag hör väldigt dåligt, ursäkta. Jag hör inte vad ni säger. Men ja. Jag vet inte om jag har fått fram det jag ska säga. Så. Jo, nej, men jag tror att du har fått fram det. Exitvho.se, och där kan man skriva på. Och det är många som har redan skrivit på den skriften, så att säga. Ja. Ja. Då så. Det var väl... Det kanske inte har hörts bra det här, men ja. jag får
Jag hör inte själv igen nämligen. Nej, jag förstår det. Men tack för tipset, Britt. Ha en underbar dag nu. Tack, Britt. Ja. Tack. Hej. Hej. Och då vill jag också tillägga att i november så blir ordförande i FN, gissa vilket land? Jo, Iran. Mm. Iran kommer att bli ordförande i FN. Ja, är det inte det helt fantastiskt? Detta jämställda fina land där kvinnorna detta verkligen fria, är fria. Detta demokratiska sharia-land som nu ska bestämma då i FN och vara, ha ordförandeposten så att säga. Mm. Visst grattis lever vi i en sjuk värld, va? Ja. Det är, man känner så här, you can make this shit up, what a time to be alive och så ja, vidare. Och jag menar, även den som verkligen tvivlar på konspirationsteori borde börja fundera lite varför, frågan varför man väljer in saker som går emot all demokrati, all frihet, all jämställdhet. Ja. Och det ska sitta och styra, va? Vi kan ju sätta en imam där på toppen av WHO och FN och gärna här i Sverige som statsminister också. Ja, det är bara en tidsfråga faktiskt. Socialdemokraterna är ju helt infiltrerade av muslimer. Ja, gud ja. Ja, välkommen till Rings webb-tv. Vem har vi med oss? Ja, hej, hej. Britt heter jag och jag har pratat med Ring. Är det en gång tidigare. Välkommen Britt. Men nu ringer, tack. Men nu ringer jag för att jag är så arg över att de i Sverige kallar den här muslimska maffian som vi har fått i Sverige för gängkriminalitet. Mm. När jag var ung så bodde jag 5 år i Amerika och då träffade jag ju lite American Italian guys också. Och de visste ju mycket om maffian och de kunde berätta att Al Capone, när han var ju ledare för Neapelmaffian, Covadran då. Och när La Cosa Nostra, sicilianerna, började skjuta hans soldaters älskarinnor, blev han så arg så han kallade sicilienska maffian därefter bara för The Arabs. För det var den grymmaste maffian. Mm. Muslimska maffian är den grymmaste. Och varför? Jo, för att de skjuter inte bara männen. De skjuter kvinnor och barn och alla som kommer i skottlinjen. Ja. Mm. Och ja, och sen så ja. Det var väl i stort sett det jag ville säga. Det har vi fått i Sverige och det tycker jag att våra politiker borde ha förstått. Mm. Jag är en ung tjej, vet det här liksom. Mm. De borde ju ha kollat upp vad den muslimska maffian står för. Alltså jag visste det redan som ung tjej. Jag är inte någon ung tjej. Men vi förstår. I alla fall. Ja, ja. Och Al Capone, han var ju en god mafios. För han skickade mjölkbilen till alla skolor i slumdistrikten, slumkvarteren i Chicago för att barnen skulle slippa svälta så fick de en flaska mjölk var då. Mm. Ja. Så han var ju en god mafioso egentligen om man jämför med de här dräggen vi har fått hit i Sverige. Och jag säger bara att vi måste ju rösta på Jimmy Åkesson för han är nog den enda som kan få dem utvisade. Jag tror inte de andra klarar av det. Nej. Han och hans parti så att säga. För det här går ju åt helvete för Sverige annars. Mm. Men Socialdemokraterna, det är bara värre och värre. Socialdemokraterna vill ju ha kvar dem för det är ju deras väljare. Ja, precis. Ja, precis. Men vet du, det kommer de inte långt med. För nu har de flera muslimska partier. Partiet Nyans och Arabpartiet och så ett tredje som jag inte kommer ihåg vad det heter. Och ja, det kanske är någon somalisk parti då. Så de kommer att förlora sina väljare ändå på sikt. Mm. För de kommer ju att rösta på de muslimska partierna. Och då tycker jag att vi ska höja kravet att få komma med i riksdagen till 10%. Ja. Det blir ett jävla liv i riksdagen
snäll om vi får in något sånt här. Eller hur? Idiotparti. Ja. Ja. Nej, vi ska förbjuda religiösa partier och framförallt så är det en strid om islam. Mm. Det är ju det som är grejen. Ja. Islam måste ju bannlysas ur politiken. Ja. Så att några muslimska partier ska inte få tillåtas överhuvudtaget. Nej, nej, det är nej, vad nej. Som det handlar om. Absolut. Ja, men jag fattar inte att våra politiker och vara såna idioter då. På 20 år har de raserat Sverige som ett av världens fridfullaste länder. Ja. För nu har vi lika mycket sprängningar som Mexiko och lika mycket våldtäkter som Sydafrika. Mm. Och de har varit värst i världen tidigare. Ja. Och så ska vi ha det i Sverige. Man kan ju inte gå ut på kvällarna. Jag skulle aldrig gå ut i Örebro. Nej. På en kväll själv längre. Men Britt, det är inte det värsta. Det är inte det värsta. Det värsta förutom det är ju att hela Sverige är infiltrerat av de här klanerna. Mm. Så att det här är ju liksom i myndigheter och inne i olika organisationer. Ja, rättsväsendet. Ja, och inom, kriminalvården. Ja. Du kan ha huckle på det när du är polis också. Det ingår liksom som kvinnlig muslimsk polis så får du gärna ha huckle på det. Men Britt, någonting som är viktigt är att sätta sig in i det här begreppet söndra och härska. För att de har varit högst medvetna, de här politikerna, om vad de har gjort för någonting. De kan inte leka naiva, utan det här är ett resultat av att globalisterna har fått som de har velat. Ja, det är ett elände vi har fått. Men vi får inte ge upp hoppet, utan vi måste kämpa mot det här. Absolut. Så här kan vi ju inte ha det. Nej, och vi kan lobba för att 18 november klockan 15 i Humlegården samlas vi runt Carl von Linnés staty och utgår därifrån och kommer ha marsch genom Stockholm. Så att det är viktigt att alla kommer, för det är verkligen manifestation för Sverige och mot våldet och allt det här som pågår. Frihetsrörelsen ska ha en demonstration och det är viktigt att alla sluter upp som vill ha slut på det här. Vi måste ha massutvisning av de här människorna ur Sverige. Så enkelt är det. Absolut. Det kommer aldrig bli ett tillfrisknande annars. Nej. Ja, bra tankar Britt. Vi har en jättelång lista idag så vi är tvungna att vara lite korta i tonen här med er alla. Men, Ha det så bra. Ha det gott Britt. Var rädd om dig Örebro. Tack för att du ringde. Tack. Hej då. Nej, men alltså Pakistan ska utvisa 1,7 miljoner afghaner senast i november. Mm. Jag menar, vi kan utvisa 1,7 miljoner våldsamma muslimer. Absolut. Alltså, islam har ju ingenting i Sverige att göra. Ja, och man kan inte hålla på. Måste ändra lagen och hit och dit. Gymnasieamnestin, den körde man över alla myndigheter. Pandemilagarna. Vi har terrorlägen nu. Ja, välkommen till Rings webb-tv. Vem har vi på tråden? Ja, god morgon Katarina och Lennart. Jag heter Anders, bor i Roslagen. Hallå, hej Anders i Roslagen. Välkommen. Hej. Vad har du på hjärtat? Jag får börja med att tacka för en väldigt trevlig bokmässa till att börja med. Ja, vad kul. Och jag har börjat med att läsa, jag har inte kommit så långt än, läser Kortslutning i Lönnfabriken. Det har jag börjat med. Jag har haft så mycket annat att göra sen under med. Tack så mycket. Ja. Hoppas du gillar den. Ja, det tror jag att jag gör. Jag har ju din trevliga autograf i boken här i början. Mm. Jo, att jag ringer. Jag kastar mig på telefonen här för att jag har sätta tet i bromsrupen här. För jag läste ju igår kväll här den tragiska händelsen i Belgien här med två svenskar som blev skjutna. Och sen så läste jag sedan då Jessica Stegrud vad hon hade skrivit. Jag hade kommenterat det också. Ja. Ja, och sen så får jag se Lennart lägger ut. Du förstörde min dag här. För att då hade du lagt ut på Facebook här i morse att nu ligger Jessica illa till. Hon hade tagit bort den där tweeten och fått massor med kritik för det hon skrev. Oh. Ja, och det felet hon... Det felet hon gjorde det var att hon tog bort tweeten. Oh. Och för det andra är att hon hade ju rätt, va? Ja. Det måste ju... Och jag måste säga det att... Så det är Elsa Bidding och sen Richard Jomstorp och så är det Jimmy Åkesson själv. Ja, men det är ju de här människorna som jag gillar alltså. Och nu ska hon ju också väck här alltså efter Elsa Bidding. Det är usch.
Anders, så här är det. En sak ska vi ha klart för oss, att det som mainstreammedierna skriver, nu får hon hård kritik, det är deras vänner, därför att största delen av befolkningen är med Jessica. Mm. Och på Twitter, eller X då som det numera heter, där jag också följde detta, där fick hon 99% stöd, förutom av de här gaphalsarna som Carl Bildt och de här, liksom någon moderat järva politiker, en riktigt kuckad jävel, och liksom resten av det här PK-gänget. De valde det här, för de väljer alltid, de hittar alltid och fultolkar. Mm. Alla vet vad hon menar. Och folket har hon med sig, och det är det viktiga. Ja, ja. Ja, det är det vi. Och jag läste ju kommentarerna under Lennarts Facebook-inlägg där också. Och där var det ju övervägande. Jag såg ju positiva kommentarer hela raddan ner där. Alltså. Mm. Och jag satte dit själv också någon positiv kommentar till henne. Men att... då är det frågan, ska SD böja sig här nu? Alltså, det är det som det tror jag inte de gör. Nej, vi får verkligen hoppas att de inte gör det, för det kommer att avgöra väldigt mycket om de tappar väljare eller behåller väljare. För att jag menar, de steg i och med att Jomsson får ut det ganska tufft, då steg de i opinion, va? Men gör de bort sig här nu och inte stötta Stegerud, då tror jag de kommer förlora stort. De måste stötta Stegerud, det finns ingenting annat. Vi befinner oss i ett krig i Europa och i världen, och det är även ett krig mot svenskarna och mot svenska intressen, och om man inte står upp för svenska medborgare som ger röst åt att motsätta sig vansinnet, då är man fan ingenting värd. Nej. Nej, det är ju ruskigt, för jag läste här nu, det var min fru att jag sagt, så läste vi frukostbordet här, att det var ju svenska supportrar som hade ju tvekat där och hade ju väntat med att sätta på sig den gula tröjan liksom innan där. Men då har det gått väldigt, väldigt långt. Alltså. Oh, ja. Det är måltavlor nu alltså. Ja, svensken är den nya juden. Juden ska inte ha kippa och davidsstjärna, och svensken ska inte ha blågult och inte prata svenska så att någon hör. Mm. Och juden ska inte prata hebreiska. Jag menar, hur mycket ska man tåla? Mm, precis. Ja, Det, som tur är, måste säga att jag märker ju faktiskt att det är väldigt många som vaknar upp. Alltså, för att även om jag är lite äldre kommen, så jag jobbar som terapeut, och jag har ju ändå klienter som kommer till mig fortfarande, och jag har en hel del. Alltså, och jag märker ju att folk vaknar upp och är oroliga för vad som händer, och börjar prata så här, som jag inte har hört förut, och som kommer och liksom säger rent ut att vad är det här för vansinne som sker i landet nu? Alltså, vad har vi för makthavare, och vad har vi för någonting som och det som styr? Va? Och vad har vi för medier? Därför att de här som håller på att attackera Stegerud, det är ju medierna. Ja. Återigen, det är på grund av dem vi sitter i skiten mycket. Mm. Som har låtit de här makthavarna komma undan med sina vansinniga beslut. Ja. Och nu ska de ge sig på Stegerud. De är inte kloka. Vad fan, sörj mördade svenskar som ligger liksom på gatan i Bryssel. Nej, då ska de ge sig på Stegerud, och det är det värsta de har sett, och bla bla bla. Ja. Är inte mördade svenskar det värsta de har sett? Nej, precis, va? De ska väl ge sig på de här som festade och firade och åkte bilar och tupade och festade på gatorna i Malmö och Stockholm och alla möjliga ställen efter det här vansinnet som hände där borta i Israel, va, och övergreppen där på heliga människor. Men de här, ska de nu fira att svenskarna har mördats på svenska gator? Ja, vi får väl se. Det är ingenting är omöjligt längre, va, Anders? Och just det här hyckleriet lyser igenom nu. Och jag tror att det får folk att vakna. Och jag är också precis lika överens om att Jessica skulle haft kvar tweeten, inte backat i den. För det var inte hatiskt på något vis. Den visar egentligen bara på, för att jag menar, jag sa själv igår att nu är cirkeln sluten. Vi har mannen som sa, öppna era hjärtan. Han blev ordförande för Svenska fotbollsförbundet, och nu dödar man då supporters, och sen ska han stå där. Han sa inte ett ord om islam eller muslimer i sitt tal här när de intervjuade honom. Nej, han förstod ingenting, för det var ett angrepp på sporten. Ja. Han fattar ju ingenting, idioten. Och han står där, han är den enda svensken som evakueras från den här arenan med polisbeskydd, och de andra får liksom, de är utlämnade. Precis. Det är som en kapten på ett skepp som först av alla, som en feg råtta, lämnar båten. Ja, det var ju det som gjorde den så upprörd. Och fotbollen förresten, nu håller ju på,
har ju en bonusbarnbarn som spelar fotboll, och nu är det ju barn som riskerar att utnyttjas i alla dessa jäkla svartpengar och dessa pengar som finns och dessa kriminella som ger sig in i fotbollen och till och med ungdomar som nu ska utnyttjas och pungslås och bli sittande fast precis som i en knarkmaffia. Alltså. Mm. Ja, för det är klaner som har infiltrerat fotbollsklubbar och fotbolls liksom, själva idrotten, och det är också Reinfeldt förrädaren liksom skyldig till. Ja. Öppna era hjärtan, ska man öppna hjärtan för de här kriminella som ska in i sporten? Det var det jag menar, att det är så mycket pengar i den sporten. Va? Så då går ju klanerna in där precis som de gör i sjukvården och börjar få starta vårdmottagningar och allt möjligt. Alltså. Där det finns pengar, där kommer de här klanerna in där. Ja. Man skulle vilja bunta ihop hela klabbet och bara skicka ut ur landet. Ja. Nu, jag är riktigt arg idag. Så de kan skickas till Gaza allihopa. Ja. Gaza då, shit to Gaza som det heter. Ja. Hej då med er. Kan ni sitta? Ja. Nej, men helt rätt Anders. Nu behöver den här tysta tigen, svenska tigen, den behöver sluta tiga och faktiskt ryta. Och jag menar, som vi sa tidigare, Magdalena Andersson stod och orerade om att ni ska hålla ett lugnt tonläge i debatten. Det ska vi inte göra. Nu ska vi vara förbannade på riktigt. Och Anders, en annan sak också som jag tänker på. Att ge sig på sport, som är faktiskt det minst politiska egentligen uttryck av alla. Mm. Och att ge sig på sport och liksom hugga sönder den gemenskapen. Och den, för där har ju människor mötts över hela världen i sportsammanhang. Ja. Där har ju människor av alla nationaliteter, etniciteter mötts. Ja. Och att då besudla det här med det här politiska våldet, jag tycker det är så äckligt. Ja, det är vidrigt. Ja, det är det, verkligen alltså. Och Magdalena Andersson, man läser, för jag läste också en hel del Johan Westerholms ledarsidorna, och han har ju bara på blivit skarp i orden han också. Mycket bra. Och tittar ju på, man måste titta på historien, hur har det här börjat och hur sossarna, hur de har agerat längre tillbaka, hur de har bjudit in det här. Ja, absolut. Palme har rest runt sedan 1974 och vurmat för mångkultur och kramats med Arafat och liksom han, det är så vidrigt. Ja, verkligen. Jag minns ju det här, jag är tillräckligt gammal för att minnas det här när han satt där och åkte ner där till Palestina och satt och gullade med Arafat. Ja. Och de har hela, det första som sossarna gjorde 2014 när de kom till makten, det var att erkänna Palestina. Ja, absolut. De har så mycket blod på sina händer och de har förrått Sverige i den omfattningen. Alltså de borde stå allihopa uppradade i en folktribunal och stå till svars för detta förräderiet. Mm, absolut. Vi får hoppas den dagen kommer mycket snart. Ja, det gör det. Anders, vi är tvungna att ila vidare. Vi har gigantiskt med folk här nu, så att du får några avslutande ord. Jag tror att det var lite långrandigt, men tack så mycket för att jag fick prata med er. Ja, men tack du med Anders. Hög tack, energi. Anders. Ja, ha det gott. Tack. Hej. Ja, det är mycket hyckleri i debatten nu. Alltså, jag hoppas folk ser igenom nu. Ja, men när man angriper sporten också. Ja. Det blir liksom ytterligare ett steg i en dimension som är... Ja. Liksom, det har man inte gjort tidigare. Det är så här, det är inget är heligt. Mm, och sen hänger gängen vid fotbollsplanerna nu. Ja, senast var det i Mälarhöjden där mina barnbarn spelar fotboll. Liksom. Helt sjukt. Ja, välkommen till Rings Vem TV. Vem har vi med oss? Ja, hej. Hej, det är Annika från Falkenberg. Hallå Annika. Jag tänkte bara ta upp den här 18 november var det den här demonstrationen, va? Ja. Eller manifestationen, kärleksmanifestationen. Ja. Jag ska inte bli långdragen. Jag vill bara tala om att nu är det faktiskt dags, gubbar och kärringar, och lyfta på arslen och ge sig ut på gatorna. Och framförallt ni som bor mängder med människor runt Stockholm och har ganska nära till. Nu får ni fan med lyfta på häcken och gå ut och protestera, för det här går åt helvete, pojkar och flickor. Ja, bra där. Mycket bra, Annika. Tänk på er.
tänk på era barn alltså, och era barnbarn som kommer så småningom. Ja. Vad ska det här bli för ett helvete på jorden? Absolut, ja. Absolut. Så det är bra att du hjälper till att uppmana. Klockan 15, Humlegården den 18.11. Ja. Vi har 500 facklor har vi blivit sponsrade med. Ja. Och vi ska göra ett stort tåg genom Stockholm upp till Sergels torg. Vi ska tala med hetta. Det ska vi, och vi ska visa kärlek för vårt Sverige som vi vill bevara och som vi vill skydda och som absolut. Vi älskar. Ja. Ja. Det var i korthet det jag ville säga. Så upp och hoppa nu. Ja. Jävla slöfockar som sitter framför datorn. Ja. Jag har för långt och jag är för gammal. Och jag har en man som har haft cancer i 20 år och vi orkar inte köra hela vägen upp. Självklart inte, men det räcker så långt. Nej. Att du hjälper till att uppmana. Det är ju de som orkar ska komma. Alla unga framförallt, det är er framtid som det här handlar om. Ja men precis, precis. Märker de inte att det är någonting som händer, att det är helt jävla fel? Jag förstår, jag är 72 år och jag har varit med om den här tiden. Jag bodde i Sumpan på den tiden. Mm. Jag kanske till och med har sett dig någon gång i Lötsjöhamnen. Ja, Lennart. Eller hur va? Men de har ju inte upplevt det här. De vet ju inte hur det var. Nej. Inte ett dugg. Alltså, de har inte en aning om hur fint och bra allting var. Ja, precis va? Ja, så det var bara det jag ville säga. Jag ska inte bli långdragen. Jättebra Annika, hög energi och tack för att du spred det här. Sprid i alla dina kanaler, uppmana. Jättebra Annika, tusen tack. Sköt om det. Tusen tack. Hej. Ja, 18 november klockan 15.00 i Humlegården. Fackeltåg går mot Sergels torg. Och vi hoppas vi ska bli många, många tusen. 20, 30, 100 tusen. Alltså jag hoppas ju halva Sverige slutar upp mot det här. Ja. Vi måste visa vår folkliga styrka och kraft och energi. Ja, vi kan inte sitta i soffan längre. Det går inte. Ja, välkommen till Rings Web TV. Vem har vi i etern? Hej Lennart. Lennart Engdahl. Hej min namne. Hej Lennart. Hej, jag har ringt så länge sedan, men nu tänkte jag att det var dags att ringa igen. Jag brukar ju följa er på era Matti och Katti och sådär, när ni tar upp samhällsproblem och sådär. Så att tänkte att det var dags att ringa nu, för jag hade en grej som jag funderat en hel del kring. Ja. Ja, och det handlar ju om det här med att vi ska bygga fler fängelser, och då tänker jag så här, det är ju helt fel tänkt egentligen. Ja. Jag menar, det är ju ett importerat problem, det vet ju allihop. Och vad kostar ett fängelse, ett högsäkerhetsfängelse att bygga? Alltså det är miljarder va? Ja. Och målbilden måste väl vara att vi ska ha färre fängelser egentligen. Vi ska ha mindre kriminella i samhället. Ja. Sen förstår jag att det är ett akut behov nu, men hur löser man ett akut behov? Jag menar, jag har jobbat för Volvo i 45 år inom logistik, lager. Man har ett lagringsproblem, så att säga. Det har vi haft det genom åren. När man har haft modellbyten så har det varit så att man har överlappat varandra, och då har man liksom helt plötsligt stått med för mycket. Man har liksom förlängt en bilmodell samtidigt som en ny kommer in. Vi behöver lageryta, vi behöver förvaringsyta. Inte fan bygger man ett nytt lager för 1 miljard då, som sen ska stå tomt ett år senare. Nej, man hyr in platser va, det gör man. Och jag menar, samma sätt och samma tänk måste man ha när det gäller detta. Ja. Mm. Eller vad tycker ni? Nej, men du har ju fullkomligt rätt i det här va? Och jag menar, det är ju fortfarande att man håller på med symptombehandling. Och den stora frågan är fortfarande, varför väljer vi att ha människor som har kommit hit medvetet för att begå brott, sno oss på bidrag, köra bedrägerier, infiltrera varenda myndighet, ta makt mer och mer, flytta fram sina positioner, ge dem skyhöga skadestånd när de har begått brott i Sverige? Vår egen justitiekansler gör det. Precis. Ja, alltså det är ibland undrar man ju liksom vilka, alltså
vad är det för politiker vi har? Så, alltså vill de skada oss medvetet? Ja, eller vad handlar det om? Vill de. Det vill de. Jag, det är det enda som är säkert. Nu, alltså. Jag och min fru har ju varit kritiska till den här samhällsutvecklingen många år. Vi såg det komma och till skillnad från många andra. Ja. Men nu har det gått så långt att nu börjar vi resignera. Min fru sa till mig igår att fan, jag mår inte bra. Alltså, vad ska vi ta vägen? Alltså, vad kan man åka? Jag menar, man har ju fler och fler. Jag vet att ni pratade om det för flera år sedan. Men nu var det ju tydligen någon sån här fråga även under den här partiledardebatten har läst upp. Och då var det ju någon kvinna nere i Skåne som undrar, kan jag känna mig trygg här i landet? Eller ska jag behöva flytta från? Alltså, förstår du, det är ju på en nivå som är... Och det händer ingenting. Nej. Man symptombehandlar, som du säger. Ja, ja. Istället för att ta till ut med dem bara. Skicka hem dem. Ja. Och känna kraften hemma. Sluta avtal med andra länder. Mm. Pronto. Ja. Vi har inga fängelseplatser. Det tar ju minst 4-5 år att bygga ett utsäkringsfängelse. Men jag menar, under tiden, vad ska vi göra då? Nej, men under tiden går de på gator och torg och begår nya brott. Det är det som är det sjukaste. Ja. Eller så sitter de på något löjligt cishem nu, den här 16-åringen som har mördat 3 personer. Ja. De har mördat en småbarnspappa, en mormor och en helt oskyldig juridikstuderande tjej på 20 år. En 16-åring som har släckt 3 liv. Ja. Alltså, ja, det är helt sanslöst. Och jag menar, han var ju inte okänd. Från Somalia. Det var inte det första brottet. Det var inte det första brottet han hade gått. Va? Nej. Utan han var ju ganska förhärdad redan. Oh, ja. Men Lennart, det är helt sanslöst. Lennart, de här som förnedringsrånade ungdomarna och pissade i munnen och skulle mörda dem för några år sedan. Det var ju män som gick i väntan på att få avtjäna sina fängelsestraff. Precis. De var ju dömda för brott, men de gick fria. Vad fan är det för jävla land som låter kriminella gå fria bland oss? Ja. Här är det fullkomligt vanligt. Eller som släpps. Vad ska vi göra åt det? Varför kräver inte folk detta nu att skiten ska ut? Bara lös skiten problemet måste nu. Ut! Ja, och det är därför, ja, men det är därför vi tjatar om att nu behöver vi samlas och vi ger möjligheter till att samlas 18.11 klockan 15 Humlegården. Det är ju en av delarna, men nu behöver vi folk i flera städer skapa de här samlingarna så att vi går ut på gatorna, sitter inte bara gnäller fram bakom skärmen, för det funkar inte. Varenda stad, titta på araberna hur organiserade de är. De står och viftar med sina Palestinaflaggor. Var är svenskarna som viftar med svenska flaggor och som kräver ordning och reda i Sverige? Var är svenskarna? Jag vet inte vad det är för fel i huvudet på oss. Nej, men jag är beredd att gå ut på gator och ta. Jag menar, för varenda, alltså, liksom... det känns som att det har blivit ett pacificerat sönderland. Jag vet inte. De sitter väl och knaprar antidepressiva eller någonting. Jo. Jag har ingen aning. Alltså, det känns som att, du vet, jag här på jobbet, jag har jobbat på Volvo många år, alltså, det går inte att diskutera saker heller längre. Du vet, man blir tystad och så här, trots att, förr var det ju, jag skulle säga, på den tiden när jag började, liksom, det var ju väldigt mycket politik och samhällsfrågor på jobbet. Det har man ju dödat på arbetsplatsen. Ja. Så fort man sticker ut åt något håll, va, så nej, men det där får du tona ner och det kan vi inte få. Nej. Och det är code of conduct och det är ditten och datten, va. Ja. Alla vet ju vad jag står ändå, va, men liksom, jag känner man är tystad. Man är tystad på jobbet, det ska inte pratas om. Nej. För jag menar, det är ju ändå där som är en träffpunkt. Mm. Här är ju en träff. Jag träffar massor av människor och har gjort. Men om man nog liksom dödar det här fikasamtalet där man opinionsbildar, man säger så. Jag tror säkert, jag har lyckats påverka många på mitt jobb. Det har jag säkert gjort, för jag skiter i vad folk tycker om man så liksom. De står för. Jo, men vi ska tänka på tonen, men vi har horder av människor som skriker slakta judar på gator och torg. Vilken ton tänker de på? Ja, eller hur? Va? Och ni ska vara tysta och alla ska vara tysta och det ska vi inte prata om, men de är fritt fram. Det är muslimska arméer och det ska dödas och det ska jihadas och vi ska visa och vi ska ta över. Nej, men det är fritt fram. Mm. Ja, men Martin Luther King sa ju det, att den största faran är inte de mörka krafterna utan den stora massans tystnad. Den goda människans tystnad. Precis, va.
Nej, vi... Men jag har en fråga både till dig Lennart och även till dig Katarina. Jag tycker ni är fantastiska. Men vad är ni helt cancellerade liksom i det offentliga rummet? Eller för ni är ju aldrig med i några debattsoffer. Och nej. Vi är för obekväma. Vi är för obekväma. Jag fick vara med i en intervju med Radio eller P1 här för några månader sedan. Och det var ju bara syftet. Att försöka liksom, misstänkliggöra mig. Och det visste jag innan. Ja. Men jag ville gå in och göra den här intervjun bara för att se om det fortfarande var så. Och det var det ju. Så jag har ju allting inspelat, även mellansnack och allting, på min mobil. Så att jag skulle kunna spela upp det och lägga ut det. Och se hur snacket var egentligen till de klippta sändare. Va? Men du Lennart, vi är cancellerade och deplattformerade. Men vi har också valt själva att inte delta. Nu gjorde Lennart det som ett experiment. Jag har blivit tillfrågad några gånger att få vara med. Och jag har tackat nej. För jag vill inte bjuda på min liksom person i de här sammanhangen. För jag vill inte ge dem dessa klick och alltihop. Nej. Utan vi har också, det är liksom ömsesidigt. Vi vill inte ha med dem att göra. Därför att vi anser att de är förljugna. Och jag vill inte, jag tar avstånd från dem. Mm. Förstår du? Ja. Jag förstår er också, alltså, absolut. Ja. Det, vi fiskar inte alltså, för dem. Det är inte lätt att vara dissident så. Nej. Man har liksom ett helt, vi har våra kanaler och vi vill inte medverka till deras lögner och deras narrativ. Därför att vi vet hur de klipper och klistrar, hur de sätter felaktiga rubriker, hur de vinklar, fulvinklar, hur de framställer oss. Mm. Och vi vill inte medverka till det. Så vi har våra fria medier och våra sociala medier och våra kanaler. Och där är vi. Mm. Precis. Hur är det med era böcker? Kan man gå in på Bibban? Ja, nu var länge jag på biblioteket nu. Låna våra böcker. Kan man få tag i era böcker? Ja, det ska funka alldeles utmärkt. Och de går att läsa och ladda ner också på vanliga liksom, Adlibris och Bokus och eventuellt. Men jag tänker på de allmänna biblioteken. Ja. Vi kanske redan är där. Nej. Vi finns där. Vi finns där. På många ställen, inte kanske på alla, men på många ställen. Och det bästa ni kan göra allihopa där ute, vi uppmanar er, det är att gå in på biblioteken, låna våra böcker, be dem bjuda in oss, köp våra böcker, visa stöd, för det innebär extremt mycket. Mm. Ladda ner böckerna, låna dem, för allt det betyder att vi får mer synlighet och stöd. Ja, så är det ju. Mm. Bra Lennart, vi ska ila vidare. Vi har en gigantisk lista idag. Jag förstår det, det brinner ju. Det var kul att få snacka med dig i alla fall. Ja. Kom upp till Stockholm så fort jag får tillfälle att delta i någon av de här. Ja. 18 november. 18 november har vi demo. 18 november, ja. Humlegården klockan 15. Tack. Tack ska du ha. Hej, hej. Hej då. Ja. Vi har en väldigt lång lista på folk. Alla kommer nog inte hinna med. Nej, men med på bokmässan var det flera som kom fram och de undrade. Och då så gick de in på sina lokala bibliotek. Och där finns ju böckerna som ljudböcker bland annat. Och som också i digital form e-böcker. Och där kan man ladda ner. Så gör det, även om ni inte läser dem, ladda ner dem. Ja. Eller låna dem. Varför markera liksom? Ja, får du ta. Ja, välkommen till Rings webb-tv. Vem har vi med oss i denna dramatiska dag? Sallad med bacon till Katarina och Lennart. Det här är Filip från Jönköping. Hallå, Filip. Sallad med bacon, det var något nytt. Det är bra. Kulturell idag. Jag är lite kulturell idag, det är därför jag hälsar på ett annat språk. Oh. Mångkultur. Sallad med bacon. Sallad. vad heter det? Jag ringer för att jag ska prata om det här med Biden. Han ska ju åka till Israel nu på onsdag, så som jag har förstått det. Stackars Israel. Och grejen är att de har ju redan skickat dit... tunga... båtar. Eller det finns en tung båt i den regionen redan ju. Mm. Men nu så ska de ju skicka ytterligare folk och så vidare. Och jag tror att detta kan vara som att du skickar in damen i schack och du vill helt enkelt se om du ska offra den eller inte. För att jag menar, hade inte detta varit ett perfekt casus belli där anledning till krig, som det heter på franska, casus belli. Just att du skickar in Biden, han blir attackerad. Nu måste amerikanerna gå in dit. Och Biden har ju själv sagt att de har råd att finansiera två krig.
så som Ukraina och Israel i så fall. Ja. Vad tycker ni? Alltså Biden, var han än går så sprider han ju förödelse, så att jag vet inte riktigt. Det är lite som Dan Eliasson som slaktar myndigheter. Där ja, ja. Biden rör vid så förvandlas det till ett helvete. Ja, och ingen begriper vad han säger, för han sitter och pratar med Molgams och konstiga meningar. Och det finns ju rätt mycket klipp på Coppola Films på Instagram, tycker jag är jättekul. De lägger upp så här, Biden gör bort sig. Och det gör han ju hela tiden, så att jag vet inte trovärdigheten för träffa den här mannen om han ska göra någon förändring. Men ja, risken finns ju att den här konflikten sprider sig och vi blir alla indragna, och det här tredje världskriget som vi redan befinner oss i på ett digitalt och kulturellt plan på många sätt ska även bli mera fysiskt. Får jag hoppa in lite? Ja. Får jag bara hoppa in lite? Jag skulle vilja säga en sak. Jag älskar spel först och främst, och alla människor som tycker om spel vet ju att de ger ju människorna tanken av att kunna finna sig någonstans där man egentligen, alltså som i en konflikt eller så här. Det finns ett spel som heter Civilization 6, eller Civilization i helhet. Det finns fyra sätt att vinna i ett sånt spel, i detta spelet, ett strategispel. Det är antingen världsdominans, du tar över allting med makt. Du vinner genom en religiös kamp, det är att du konverterar alla länder till din religion. Du vinner genom att du antingen är mer teknologiskt utvecklad än de andra, alltså du vinner teknikkriget kan man väl säga. Eller det sista som jag gillar, det är det kulturella kriget. Mm. Och kulturellt krig har vi varit i sen nu typ 15 år tillbaka i stort sett. Mm. Och många som ringer in till er brukar säga till exempel, vad är det som händer? Vad är det som händer? Vad är det som händer? Det är detta som händer när du bryter ner kulturen för hur en kille och en tjej ska vara i stort sett. Mm. Du visar ju inga killar, alltså tänk er Disney, ett fint exempel. Alla människor som tar sina barn till Disney och tror att här ska de lära sig någonting. Titta på strukturen på de gamla Disney-filmerna, som till exempel du hade Hercules. Ja. Hercules hade ju en uppgift. Han ville ju bli som sin far. Och då ville ju han fick ju aldrig veta hur han skulle bli. Han visste ju bara att han var inte där än och så vidare. Mm. Det är det kulturella kriget. Och därför vill jag hoppa in lite på Boris Jeltsin i Ryssland. Det var så här att i Ryssland förr i tiden, speciellt under Boris Jeltsin, han var i Amerika innan Ryssland gick över till en mer kapitalistisk samhälle. Och det var så här att Boris Jeltsin, han åkte igenom USA och han trodde ju att amerikanerna hade det dåligt ställt i livet, för det var så propagandan såg ut. Så när de åkte den här vanliga rutten och så ville han kolla på en affär. För han tänkte att om jag väljer en random affär så kanske de inte hinner propagandisera affären, alltså ställa upp varor och sånt. Men så han åkte runt i olika affärer och såg, fan, det här är ju jättebra, ni har jättemycket grejer och allting. Och det var ju efter det som han insåg att kapitalismen var kanske någonting, liksom att låta folk själva få styra. Och det är det jag vill säga med det kulturella kriget. Det har vi hållit på att förlora jättelänge, speciellt i Sverige, för vi har i stort sett bara SVT som gör skit på tv som alla då tycker är skithäftigt. Ja. Mm. Ja, men det är skit. Ja, Filip, du har gjort din poäng och vi ska gå vidare faktiskt. Vi har bara en kvart kvar nu och det är jättemånga fortfarande som vill ringa in. Men kulturkriget... Tack ja. Ja. Tack för klokheten. Ni får ha det så bra också. Tack för ett bra program. Hej med er. Hej, hej. Tack, hej, tack. Innan vi går vidare vill vi påminna om att SvebTV är en obunden kanal. Vi är endast beroende av våra tittare. Notera att vårt swishnummer är 123-535-8692. Ja, SVT har ju verkligen suttit på fel sida av historien. Men det är också så här, etnisk rensning, så här, Gaza, det är så här, jaha, men vilka var det som började? Hamas-terroristerna har slaktat kvinnor och barn på det vidrigaste viset. Men då är det så här, då har man plockat fram så här, några barn som har råkat dö vid ett bombanfall. Det är så här, men det är ju Hamas som har skapat det här. Ja. Det är Hamas som mördar alla barnen. Ja, exakt. Ja, välkommen till Ringsweb TV. Vem har vi där?
Det är Gunnar Eriksson i Skellefteå. Hej Gunnar, välkommen. Vad har du på hjärtat? Tack. Jag läser nu på morgonen här i nätindex på C att Rainer Fulmich greps i fredags. Oj då. Jaha. När han försökte förnya ett pass på en ambassad i Mexiko. Okej. Okay. Han och hans fru var där och tydligen så har de förlorat sina pass och visum. De skriver ganska länge sedan. Ja. Ah. Men för att få förnyat det så hade de åkt till Stjärnan och fått in på tyska ambassaden för att förnya det här. Det var i måndags, ja, 9/10. Mm. För en vecka sedan. Drygt. Ja. Och när de behövde komma tillbaka och då åkte de dit om flera om den 13 ska hämta dokumenten, men det var bara Reiners fru fick sina handlingar och fick åka, men då greps ju Rainer. Ja. Det visade sig sen här att en arresteringsorder hade utfärdats redan i mars av Tyskland och en andra av EU i maj. Ja. Men han var inte informerad om det. Jösses. På vilka grunder greps han? På vilka grunder? Vad är anklagelsen? Ja, det är så här att han är anklagad för att ha fifflat med pengar. Ja. Men de tre personer som har skrivit under så att säga, den här anklagan mot honom om missförhållanden, ekonomiska missförhållanden. Och en av dem är Vivian Fischer, alltså den tidigare teammedlemmen i coronakommittén. Ja. Men det märkliga lär vara att de här pengarna som Rainer påstås har stulits har återfunnits på hos bankkontos hos en av de här tre. Men de grep alltså honom på ambassaden till Stjärna och sen förde de honom till Frankfurt där han greps. Eller arresterade. Ja, globalisterna jobbar hårt för tysta röster. Det är så de gör med Trump också och med alla i princip som man försöker Russell Brand. Alltså det finns ju så många. Ja. Man planterar någon slags anklagelse, någon slags brott. Just och med oss här i Sverige, fria dissidenter med grovt förtal och hets mot folkgrupp och allt möjligt. Aha. Lawfare kallas det. Ja. Det är väl så här det ska gå till nu framöver, att så fort någon blir för betydande så kommer man att åtala vänner för vilket brott som helst. Ja, gud ja. Alltså det är ju ett lågintensivt krig mot alla dissidenter just nu, va? För att vi hotar ju makten, vi som försöker få människor att vakna till den här verkligheten som är. Va? Vi är ju ett hot mot globalismen, framförallt World Economic Forum och deras galna planer, va? Agenda 2030 som man försöker implementera som ett första steg mot ett grönt kommunist herravälde. Ja. Men jag tycker ändå att det borde gå att angripa våra svenska politiker. Ja. För att de väljer att samarbeta med till exempel WHO, FN och EU i den här frågan. Eftersom man inom de här organisationerna driver detta med Agenda 2030. Ja. Och den här, de har tagit fram ett dokument för sexuell hälsa. Mm. Där man anser att barn 0-4 år behöver lära sig om hur barn blir till och hur man onanerar. Ja, precis. Men det är ju en del. Ja, men det värsta är ju trots allt den här bindande överenskommelsen där WHO ska bestämma allt om våran hälsa i händelse av pandemier och sånt som de håller på att försöka prångla ut och få igenom. Ja. Men detta är ju grooming. Vad sa du att detta är? Att man understöd grooming. Ja. Förskollärare ska undervisa barnen. Ja. Hur kan man som noll nyfödd överhuvudtaget ha något utbyte av sånt här? Ja, och så här är det. Vi har lagt motionen nu till kommande kyrkomöte i november och då har ju utskottet bland annat tagit upp den här frågan och de håller ju inte med alls och de tycker att vi vinklar allt fel och så vidare. Va? Men jag har träffat ungdomar och unga i många, många år som har blivit utsatta för övergrepp och de är helt förstörda och det här är en form av övergrepp på unga. De behöver få bygga självkänsla och få välja själv och bli mogna och så vidare, men då är föräldrar
föräldrar som tar med ungar på 3-4 år för att stoppa puberteten. Mm. Alltså på 3-4 åringar. Och där sitter ju kyrkan och inte ser, vägrar att se. Och det försöker vi implementera så att de fattar poängen. Jag menar, det här är så galet att man måste ställa frågorna till våra lokala politiker. Mm. Hur kan jag så att säga, samarbeta med partier i riksdagen som utan diskussion acceptera detta. Ja. Även om man inte infört det här i Sverige och att Skolverket har dragit tillbaka det till ett dokument. Ja. Men på tyska hälsoministeriets egen sida, där ligger det här ute. Mm. Det är ju en tanke att man ska införa det. Det här är inte frågan om, utan det är bara frågan om när. Exakt. Och man kan aldrig backa i det här. Men du kan inte säga om det gör någon jävla pudel. Det går inte tillbaka för att Sverige har varit inblandade i det här sedan 2010. Ja, ja, ja. Gud ja, gud ja. I helvete gör de. Vad gör de? Mm. Mm. Nej, men jag ser en politiker som står upp för det. Det finns bara ett sätt för dem. Ni tar avstånd från den parti ni är med i och avgår. Ja. Eller då står, backar ni upp där. Ja. Man kan inte ha samverkan med organisationen så tydligt. Vill bedriva sån här verksamhet. Nej. Skriv på Exit WHO. Det finns något som heter exitwho.se. Ja, där går man in och skriver på för att vi ska ur den här vidriga globalistorganisationen som inte alls längre handlar om hälsa. Det handlar bara om förtryck. Mm, makt. Men jag tror inte människor har fått reda på det här i tillräcklig grad. Man tror att ja, men det låter helt tokigt och så viftar man bort det. Det är för att vi har ljugmedier. Det kan man inte göra. Vi har ljugmedier som går de här organisationernas ärenden där det sitter människor som får betalt för att sprida liksom bilden av att det här är goda och fina organisationer som vill väl. Och att vi som kritiserar är högerextrema galningar, konspirationsteoretiker, foliehattar. Ja. Det här är en så... illa. Ni ska få fortsätta med era program. Ja, vi ska göra det. Men det här är viktigt och du har tagit upp det. Och för varje gång vi tar upp det så hoppas vi att några till vaknar. Och faktiskt inser att det här är inga roliga agender som är på gång. Nej. Tusen tack för att du ringde. Ha en underbar dag nu. Ha det gott. Hej då. Tack. Hej. Ja, tiden börjar rinna ut här nu. Men vi ska väl hinna hög med. Energi. Hög energi. Imorgon har vi Matti och Katti. Vi är tillbaka då här i studion. Ja, vi är det. Ja. Fick köra lite solokvist där senast. Ja, det fick jag. Och ingenting var det förra veckan heller. Nej, men vi hade en liten svebb-tv Matti och Katti. Det på kryssningen hade vi det. Så att den var lite live. Alltid trevligt med publik. Mycket. Ja. Ja. Ska vi se här. Välkommen till Rings webb-tv. Vem är med oss på tråden? Ja, hallå, hallå. Jonas Svensson här. Ja, men tjena Jonas, då blir det hög energi igen. Hög energi. Fattar dig kort, vi har ont om tid. Absolut. Jo, så här. Jag vill bara dra mig till minnes en minnesbild från ungefär 3 år sedan. Kan ju verka lite inaktuellt med alla vansinniga saker som händer just nu. Men Bert Sundström, SVT-reporten, ni vet vem. Mm. Just det, jag kommer ihåg, det var Russia Today som intervjuade honom och det var någonting, jag kommer faktiskt inte ihåg riktigt vad det gällde, men det var väl Sverige som kritiserade Ryssland för någonting. Men då sa den här reporten till honom där, men har inte ni gängproblem och sådana här våld och sånt där? Nej, det har vi inte alls. Nej. Han pratar ju med sin dialekt här och låter man ju lite dum och lätt lura, då kan man ju inte ljuga, man är ju godheten själv, så att säga. Nu har ju sanningen kommit till kapp och det är ju hela tiden så att det här dyngpacket, journalistvänstern, de så att säga lever några år efteråt och sen när det väl händer, ja, då spelar de goda igen så att säga. Vi måste sätta stopp för det här. Och faktiskt så att vi måste nog tvärtom sätta stopp för det här vansinnet på SVT. Nämligen det att det är så många invandrare som kommer in där. Därför att jag tycker att man ska få jobba där om man inte är riktigt svensk. Jag menar, man kan vara invandrare också, men man har kommit in i den svenska folksjälen. Därför att Sverige är nu så utsatt och Sverige är ungefär som en kropp. Man måste först och främst tänka på sig själv för att kunna överleva, för att inte vara en belastning för andra och inte gå under.
Ja, ja, helt klart. Nej, men de har ju kvoterat in folk som knappt kan svenska. Ja, det är pinsamt. Som står och snackar någon orten svenska och knappt kan artikulera. Alltså, det är hemskt. Ja, hemskt ja. Är det. Ja, och skälet till det, ursäkta, nu bröt jag mig in här med våld lite grann. Det är det att de här PK-svenskarna som samhällsklippet där när de frågar om skulle ni kunna tänka er att ta hem en invandrare som har det svårt och sådär. Ja, visst. Och sen när de skickar fram henne, då var det inte så. Ja. Jo, de här PK-svenskarna, de behandlar de här invandrarna som husdjur för att själva kunna känna sig goda. Ja. Det är det frågan. Ja, absolut. Va? Och de vill ju inte leva i verkligheten. Det var ju Samhällsnytt som gjorde det här experimentet nere på Stureplan. Och det var ju patetiskt att se när det väl stod en invandrare. Ja, men nu kan du ta med honom hem. Ja, men då var de helt plötsligt, min man är sjuk eller jag ska iväg på en flygresa. Det var så här omöjligt. Alla bara sa ifrån. För att i verbalt tycker de att jag är så himla god, men i verkligheten. Då, jag menar, flytta till Rinkeby då, alla Södermalmsjournalister, och bo där som ni gossar så mycket med det där. Det är not in my backyard, va? Det är liksom alla andra, men inte jag. Nej, nej, nej. Nej, man är god på distans. Halvtidshumanister, kallade jag Adam Sveiman dem. Ja. De är inte ens halvtidshumanister, de är låtsashumanister. Oh ja, oh ja. Exakt. Nej, det är vidrigt att se faktiskt hyckleriet som nu exponeras. Men det är väldigt bra på ett sätt, för att vi ser det här ljugande, förbannade falska packet som nu sitter där. Ja. Mm, de är rätt avslöjade nu. Ja, det är ja, Jonas, vi ska hinna med ett samtal till. Ja, absolut. Vi önskar en fin dag. Tack ska du ha. Ha det bra. Hej. Kort och koncist samtal, och vi vill ha fler korta, koncisa samtal, eller i alla fall ett till om vi ska hinna med. Ja, jag tror vi har så att, två och en halv, tre minuter på oss har vi. Låt det flöda ut. Så kommer en tre minutare max. Ja. Less is more, som man säger i branschen. Precis. Ja, det är härligt. Nej, men folk är riktigt upprörda, och jag tycker det är härligt och jag tycker det är bra. Det är det sista man ska tänka på tonläget, utan tvärtom. Kör på som en jävla bulldozer. Ja, vi behöver vänja oss vid ett högre tonläge. Ja, högre. Exkludera mera. Högre tonläge. Sätt packet på plats. Kom igen nu. Ja. Vad är ni rädda för? De här som säger så här, ja, ni har så mycket att förlora. Det är bara så här, men du förlorar hela ditt land om du inte öppnar munnen. Ja, får du välkomna den ja, sista. Ja, sista samtalet för idag. Vem har vi med oss? Hallå? Ja, hallå. Välkommen. Sista samtalet. Fattar det kort. Ja, hej. Ja, hej då, Andreas här. Hej Andreas. Du har ett par minuter på dig, så kör hårt. Jo då, jag tänkte bara ta upp lite kort. I helgen, som ni säkert vet, så var det en rätt så skön samling på Sergels torg. Ja. Både palestiner och kommunister och nationalsocialister. Ja. Och så står och skanderar samma sak, död av sionismen och död av Israel och så vidare. Oh, ja. Och det här har ju, enligt Åke Sahlström, så PK-journalisterna haft väldigt svårt att hantera det här. Ja, mycket. Och det är väldigt märkligt också att vissa inte inser att de har faktiskt vissa gemensamma intressen faktiskt, fast de skiljer sig olika på andra håll. Men frågan är, vad tror ni blir för påföljd av det här nu då, med tanke på att sossarna också tar ställning till det här på sätt också faktiskt, till Hammam och Favre eller någonting, som sagt. Hamas, ja, de har ju sin elhaj som de klamrar sig fast vid som att det är sista droppen vatten och vägrar kasta honom under bussen. Ja. Och det visar ju bara att de är samma terroristkramare som han. Ja. Och jag tror folk ser det här, och de här bilderna från Sergels torg, de kommer vi aldrig glömma. De kommer kommas ihåg för alltid. Hur sossar vänster står där med judehatande araber och NMR. Ja. Vi kommer aldrig glömma. Nej, aldrig förlåta. Vi får aldrig glömma det. Nu är tiden över, Jonas, men det var bra att lyfta den. Andreas lyfta. Var det. Andreas, förlåt. Jag blandar ihop dig och Jonas. Ni håller samma höga energi. Men imorgon är Matte och Katte, kommer vi prata mer om det här. Det kommer vi. Så tusen tack för att du ringde. Ha det gott. Tack själv. Hej då. Hej. Ja, nej, men det var hög energi och mycket sunda tankar och mycket sund ilska. Svensken behöver bli mycket mer förbannad och inte tänka på sitt goda tonläge, för det är det som har fört oss hit. Absolut, men vi syns i Matte och Katte imorgon, så vi önskar en underbar tisdag. Det gör vi. Hej då! Hej då! Du bidrar enklast genom Swish.
eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. På vår hemsida kan du också anmäla dig för att få mail. Vi använder vår maillista endast för att informera om våra program och annat liknande.